Yeah, det är torsdag och det är slutet av april månad och våren är på frammarsch och elektronikan med den. Ni lyssnar till L'Amour Podcast, en podcast om elektronisk musik inspelad i Gävle med fokus på lite lokal musik och även riket, ja, svensk elektronika och även ett globalt litet perspektiv. Elektronika helt enkelt. Lokalt, nationellt, internationellt som vi säger. Skulle man kunna säga. Man tar ett litet helikopterperspektiv för ibland zooma in lite också. Vi som pratar heter Viktor Slimvik och David Holm. Två glada entusiaster, DJs och musikletare i stora allmänhet och det kan vi flagga upp för redan nu att det är skivmässa i helgen i Gävle om man vill det. Gävle skivmässa, yes. Om man är lite utav en samlare, en collector så att säga. Mm, arrangemang också. Artister kommer dit och spela. Så det är inte bara göra av med pengar och köpa skivor utan även lyssna. Och vi har ett ganska starkt konceptuellt, liksom, vi har ett körschema så att i slutet på avsnittet så gör vi alltid ett sånt här nöjesvep eller vad man skulle säga, där vi tipsar om kommande arrangemang. Så mer om line-upen på skivmässan kommer senare i programmet. Precis, vi har inget manus men vi har en line-up för det podden kan man säga. Absolut. Så vi sitter och freestylar hej vilt där. Högt och lågt. Absolut. Och vi brukar göra så att vi tar med fyra låtar var och spelar upp dem. Pratar lite om låtarna, varför vi har tagit med låtarna. Idag ska vi spela mycket inskickade låtar. Ja, lite nytt. Demos. Sen har jag en demo. Sen har jag tre amerikanska. En amerikansk trippel som jag brukar kalla. Så, från lite olika genrer och olika hörn. Det här är faktiskt från Länet. Jag vet inte så mycket mer. Tycker vi ligger lite på de här ackorderna ett tag. Du har fått en demo. Det här är en demo. Eller demo, work in progress. Ja, det skulle man kunna säga. Det är unknown. Är det du själv? Nej, det är inte jag själv. Jag kan hinta lite sen. Men vi ska lyssna på den tycker jag. Ja. Du fejdade upp fåglar. Ja. Blue jays. Man skulle kunna säga att vi verkar ju nästan nära en strandkant. Det är ganska nära till havet där vi sitter. Det hör man också på den här samplingen. Det känns ju lite som att den rullar över vågen. Ja, det är mycket fåglar utanför fönstret. De är så här vårglada. Vår är en bra period för musik. Jag tycker generellt, jag känner alltid så här,
jag får en annan energi att leta. Jag lyssnar på musik år om och letar, men jag letar mer metodiskt på våren. Jag har en annan träffsäkerhet när jag letar låten. Är inte det för att man du är öppen, tror jag. Pepp inför sommarens alla gig? Mm. För du kör väl, just sommaren är väl den gig-tätaste perioden? Ja, vi har ju utkristalliserats, jag och mina kollegor i panelen, där jag kanske är mest, vad ska jag säga, verksam inom just den genren som vi pratar om nu, alltså elektronisk musik. Så är ju den musiken spelar jag mest under sommartid, medan jag kan vara mer flytande eller ha en bredare palett och en mer bargig aura resterande, alltså kvartal då. Mm. Så är det visst. Den här tyckte jag var bra. Vad tyckte du? Ja, jag tyckte också den var nice. Sitter och funderar lite vilka det är som ligger bakom det. Man har ju lite teorier soundmässigt, men ändå inte. Nej, jag tycker också att jag vet ju ganska säkert vilka det är, men jag fick dra det. De ville inte riktigt släppa ifrån sig det, men jag stod på mig och sa att vi behöver lite lokalt. Mm. Vi behöver nog kommunhus nu liksom. Kommunal. Är det för att de inte känner sig färdiga med låten? Jag tror arret inte riktigt klart. Men jag tycker att låten finns ju där. Det handlar ju bara om att man kanske, jag vet inte, kör någon loop när den gick ner där efter vad ska man säga, droppen när alla hi-hats och percussion försvann. Och samplingen kom ner och den gick bara ackord och kicken egentligen. Det kanske är att man vill ha någon liten transient detalj där. Ja, jag tycker det funkar som ni gör. Tycker det, ibland är det skönt med respons på låtar. Men ja, ibland så kan det också vara att det blir så mycket respons att det är svårt att alltså förvalta responsen. Ja. Jag skulle kunna säga att det skulle vara asnice med live percussion på den här låten. Mm. För att addera lite groove och lite live-känsla. Men det kanske ska vara mer remix. Det får bli en remix helt enkelt. Jag tycker, apropå remix, känner du igen samplingen? Nej, jag antar att det är två. Dels den här röst. Ja, själva röst, spoken word, vocalen. Sen var det någon som skrek från grannlägenheten. Skriket tror jag, de skulle de kunna ha gjort själv. Men det själva spoken word, vocalen är ju den här Moonraker med Foremost Poets. En gammal deep house-låt. Ja. Men den är ganska, ja, jag vet inte, den kanske är 10 år, om inte mer. Mm. Men du kände, eller har du fått background? Nej, info? Den kände jag igen, för jag har spelat den på det gamla biljardhaket Interpol, för de som är bekant med i länet. Så det var, den snurrar ganska hett då. Men den tyckte jag, den här har något annat. Den här adderar en liten suck, det känns inte som samma låt. Det är ju liksom bara själva röstsamplingen, och de behandlar den på ett helt annat sätt också. Men det är en fras som jag känner igen det. Mm-hmm. Kul med, ja, sånt, nice. Och vi flaggar upp, för vi spelar jättegärna demo, så skicka in ännu mer tycker jag. Demos eller släppt material, det, ja. Ordet demo är ju lite flytande. Work in progress, jätteroligt om man har halvfärdiga låtar också. Så det, vi lovar att vara ganska snälla. Ja, vi rör oss ju, vi gillar ju, alltså oftast avsnitten, ni som har lyssnat ett tag, ibland så kan vi ha ganska spontana infall och idéer och teorier bara som vi slänger ut och testar kring låtar. Men vi gillar ju mycket liksom att, jag tycker en ljudbild säger ganska mycket om en samtid och en säsong och liksom ett även produktionssätt. Så att ibland kan man, det var en ren trendspaning vad man får, och det kan ju en work in progress också vara. Det måste inte vara färdiga låtar hela tiden. Mm. Sen är ju det är en större fråga. När är en låt klar? I den sfären vi rör oss i, som är remixkultur, så är ju kanske inte låtar första utkastet den färdiga låten, utan de paketeras om och blir något annat med tiden. Ja, det blir som en stafettpinne. Ja, med remixar och samplingar. Alltså det är ju alltid, det här är en version. Och en work in progress kan också vara en version. Så länge det finns ett syfte, för att, som det också är, den där låten skulle kunna vara 9,5 minut. Men till vilken, i det här fallet så hade vi spelat 3 minuter ändå. Vi har ju det här klassiska poptänket. Vi spelar 3 minuter av alla låtar. Ja, det är väl en bra ingång. Nej, men en stafettpinn om man ska återknyta. Någon måste ju börja springa för att lämna över sen. Ja, men visst är det så. Och någon springer oftast mål. Då kan ju loppet redan vara slut, eller så kommer man först till mål. Det är ju det ständiga tävlandet som man vill översätta musikskapande till en tävling.
svårt att smyga in den här låten. Den är så otroligt kraftfull, ska jag säga. Det är, i alla fall, jag personligen brukar inte vilja välja så stora kommersiella låtar eller kommersiella artister i den här podden. Försöka lyfta fram dem mer independent och underground. Men den här artisten är svår att låta passera. Det är ju John Hopkins, en första singel från hans kommande album. Vad har vi på John Hopkins? Berätta mer. John Hopkins, han släppte ju en av årtiondets topp 5-album, skulle jag nog säga. Jag vet inte när den kom, några år sedan. Immunity. Som han tar liksom den här melodiska housen, blandar med ambient, pop-ambient, och förflyttar den mellan lyssningsfåtöljen och ganska hårda beat som skulle kunna vara i dansgolv. Ganska mörka dansgolv och även lite kitschigare klubbar nästan. Där, jag skulle säga att det här är en av de bästa låtarna du har tagit med i den här poddens historia. I alla fall faller mig i smaken. Det är synd jag inte kan ta åt mig äran helt, för jag fick tips från David Lenberg. Jaså, att vi skulle spela. Jag frågade honom om han hade några bra tips. Och han... Ja, det var helt fantastisk. Ja, den här uppbyggnaden och den här roughnessen i en melodisk det låter skön klingande. Så här, bara för man kan göra melodier så behöver man liksom inte gå all in och bara posera sönder, utan det är sparsmakad minimalism. Det låter ju som att man har gjort rätt och sen så har man gjort ett medvetet val om hur man vill liksom förnya ett sound eller liksom verkligen klä om ett klassiskt och ganska, för om man tittar på ackordföljden och melodin och harmonin och så har man hört det 300 000 gånger i EDM. Det låter ju som en Anjuna Deep, vet du vad det är för samlingar? Det låter som en Anjuna Deep-låt, alltså någonting med J-Tech eller Jeroma Isma AE som inte kan buffra. Låten står och buffrar fel. Alltså du har dålig uppkoppling. Jaha, så att du får liksom digital störning. Den är ju jättegatad, alltså chordsen. Men det är det som gör det så fett liksom, att den är... Att det klipps av i... Ja, men den är ja precis. Att man har gatat hela ackorderna och lagt effektprocessorerna, dista och gatade. Det låter fantastiskt. För att det är ju egentligen bara, det är inte kort intro, sen är det ju bara den här hooken. Liksom, vad ska jag säga... ackorden som står och går. Ja, den går runt, men den byggs ju hela tiden med om det är distorsion eller volym. Är snyggt mixat allting. Mm. Det som både Lenberg och jag funderar är om hans förra album var ju ganska tidstypisk och relativt nyskapande. Eller, på den här nivån var det nyskapande. Så nu är ju frågan om hans nya album som heter Singularity som sagt släpps 4 maj. Mm. Om han blir en kopia av förra albumet som är bra nog, eller ta det ett steg till och gör någonting, addera någonting nytt som får hans förra album har tydligen svans efter av artister som alltså, kopierar och inspireras och härmar, och det är ju jättefint, för det är ju bättre förlaga kan man ju inte ha om man gillar det här lite melodiska, men ändå ta in ambient i pophausen kan man säga så. Apropå pophouse och mainstream och EDM liksom liknande episka sound som det här ändå var med den andra, så måste man kanske, även att det inte är kanske primärt den musiken som den här podden fokuserar så på, som man kanske nämna Aviciis bortgång, vilket är givetvis tragiskt när en ung människa dör av och är sjuk. Men jag vill fråga dig, vi har ju liksom aldrig pratat om det, men har du någon favorit Avicii-låt? Man slog ju väldigt brett liksom. Ja, slog brett och all respekt till det och tragiskt. Jag tror Bromance, alltså hans första underground hit, eller jag upplevde den som en ganska major hit när den kom. Mm. Innan det blev Seek Bromance, för det var väl vokalvariant. Det var ju en tid där One Note Housen var på agendan. Mm. Och han kom med ackordföljder som var rätt mjuka och härliga. Så han skilde sig väldigt mycket. Ja, jag kommer ihåg. Den låten som jag har spelat, nästan den enda
är och fortfarande gör ibland på vissa typer av, det är ju hans remix på Hang With Me med Robin, tycker jag är fantastisk, ja, fortfarande ändå. Vi lämnar det där, men åter, den här John Hopkins låten, det ska du ta åt, det var bra. Den hette Emerald Rush i alla fall, och det är alltså en singel från kommande album. Kommande album, precis. Så vi tackar David Lemberg för tipset. Det hade gått mig förbi att den är ett nytt album på ingående. Mm. Då får man kolla vidare om man gillar det där. Och som vanligt så hittar man hela tracklisten, hittar man i poddbeskrivningen egentligen. Vi ska gå vidare till, vad blir det här? Låt nummer 3 i dagens körschema. Det är du, David, som har det här, tycker valt. Jag brukar ju överanvända ordet stilbildande, men nu återigen har jag hittat något riktigt stilbildande. Ett sound som jag kan identifiera med. Trumloop och Rhodes loop. Ja, exakt. Det här liksom... sexiga. Jag har överlag ganska sexiga låtar med idag. Det är amerikanskt också. Sa jag det? Ja, det sa jag tidigare. Tre gånger. Ja, jag har ju varit Amerika. Väldigt mycket i de brittiska världen. Nu tycker jag att... Ja, du ska ju åka dit snart. Hörde. Ja, det ska jag. Kanske det är för uppladdning. Åka till Miami. Inte till Ultra, utan ändå. Jag lägger ner oss New York. Det är så bra det här. Vad tycker du om det här? Känns inte så himla slim wicked sound. Jag hoppas att någon av er som lyssnar tycker att det här ska jag lägga till min det här ska jag lyssna mer på. Ja, det är 2018 det här. Om jag tar dina favoritord skulle jag säga att en habil och stringent produktion. Jag tycker han gör så mycket rätt. Alltid, det är Galcher Lustwerk. Vad heter han? Galcher Lustwerk. Från New York, ja, ena halvan av Studio Ost tillsammans, eller OST tillsammans med Alvin Aronson, släpp på, vad heter det, White Material labeln. Han har gjort låten Parley, är en klassiker, har jag spelat mycket, och I Never Seen är också, det är väl egentligen hans största då. Det har gått dig förbi eller? Ja, det har. Ost känner jag till. Ja, det är ju ett habilt och stringent pålägg skulle man kunna säga. Men det handlar ju, jag tror inte att det är det de syftar på. I och med att det är inte native på språket, då heter det cheese och så här. Ja, ja. Men jag tycker det här är hur bra som helst. Det är från en skiva som heter Dark Bliss som kom. Den här är jag sen på, men jag spelar den ändå. Vinylen kom förra veckan. Sen har den funnits möjlig att köpa via Bandcamp redan i
ja, vad blir det? Oktober 2017. Så det här är på gärdsgården att man ens kan påstå att det är nytt. Men jag tycker att det känns 2018. Men den släpptes på vinyl nu. Ja, och den finns inte på... Då är det vinyl ny. Ja, precis. Vinyl. Helt rätt. Men min lilla take på det här, det är ju att det har ju varit väldigt mycket... Och jag är ju big fan av rap, har alltid varit liksom så att bra 16 bar, det är någon som är en spetta. Jag är all for it, jag tycker det är kul med rap. Det har varit mycket samplade klassiska liksom, man börjar Kygo samplar Biggie liksom. Och sen så har det ju all typ av sån här samplad hiphouse. När man tar en klassisk a cappella och så smetar man på en tech house beat och så klipper man upp det. Ja. Det är väl kul och det är effektivt. Det är någon som känner igen det. No Digity och hit och dit. Men det är... Jag är så le på det. Men det här är ju en person som kanske inte primärt vill vara en rappare. Utan vill göra jävligt fet och svängig dansmusik. Mm. Och så lägger han sina egna raps. Och den här är ganska... vad ska jag säga? Loopy helt enkelt. Ibland lägger han ju längre verser och sådär. Men det är ju alltid fokus på... produktionen, det är alltid den som har varit fet liksom, mm. att vokalen är bara ett element för att föra framåt med. Ja, det håller jag med. Vad sjöng han eller rappa? Han sjunger lite, I got a red rose and I throw it in the trash, sjunger han bara. Oj. Jaha, ja. Ja, det är också bitterljuvt. Känns 2018, känns väldigt amerikanskt och hippa, alltså det känns lite så här emo-aktigt. Det passar bra liksom. Studsig beat, Habila, vad skulle vi säga att det där är? 130 BPM eller är det 100? Det är 127 max va? Jag tror att det är 130. Ja, det är närmare skotertempo det. Jag tror att den där var, vi kan kolla det sen. Mm. Vi kan ha ni som vi kan ha gitt. Nej, vi strundar ganska lätt att få. Nej, men jag skulle säga att den är över 130, mellan 130 och 135 skulle jag säga att den är. Ja, 128 så långt kan jag sträcka mig. Den gick mycket snabbare. Men DJ Godfather med Lil Mama, har du hört den? Den har jag lyft ur Jamie Jones-set. Det var han som spelade på något så här. Det är fantastiskt. Också snabb sån här... Vad kallar man det? Ghetto Tech. DJ Assault var tidig med. Och man gör med bass och sånt där. Ja, just det. Ass, tits and ass. Ja, ass and titties. Det är DJ Assault. Klassiker. Mm. Ja, de går ju snabbt i 140 BPMs. Ja. Tjofräs. Ja, det känns lite... Om man ska hålla på där i de där urbana. Alltså om man ska ta in den. Då ska man vara där tycker jag. Höj housen till 131 och pitcha ner bootybasen till 131. Vore det här släpe. Tredje spelare bara låta någon stå och tugga. Fantastiskt. Eller? Ja, du som är eller, lite av en beatjugglare. En beat, eller man kan ha en så kallad riktig person. Står och en MC menar du? Ja, ja precis. Mm. Master så, of ceremonies. Är det så det är? Ja, kan man säga. Jaha, ja. Mm. Alltså, den här fina ord har inte jag riktigt lärt mig. Du, vi har... Ja, men vad säger du? Skala 1-5? 1-5, ja, för din skull kan jag säga 3,9. 3,9, det är närmare en 4, det tackar vi och bockar för. Men det mest, vi går lite på gamla referenser där. Typiskt Kalle Dernulf-låt skulle spelat 98. Ja, men Kalle hade väl koll 98? Det ja, men det är det jag menar. Det är det jag menar, det där var en typiskt stilbildande låt 98. Och den, Leta på den låten från 98 du refererar till, för den vill jag ha. Ja, ja, ja. Jag har typisk samlingsskiva som... Du hade köpt en bra packet filterdisco, va? Herregud, jag har köpt... Jag tror det var 150 MP3-er jag har köpt. I ett bräde? Ett bräde. Det var nästan så att jag fick rensa hårddisken för att kunna ladda ner allihopa. Jag har liksom samlat på bra tag utan att liksom tömt kartan. Mm. Men det gjorde jag nu och det var mycket filterdisco med... sånt där som kanske inte helt okejade sampling. Alltså det finns bara på vissa... Lite liksom bootleg-känsla. Ja, lite engelska MP3-butiker som ligger kvar i den gamla white label-arean. Tror du att det finns några bootlegs på skivmässan i Gävle i helgen? Eller? Kommer finnas en annan bootleg? Det borde det göra. I och med att man inte får sälja bootlegs på Discogs till exempel. Mm. I och med att det, ja. Så då kan skivmässor kanske... Ja, det är riktigt... Kanske blir ett tillslag. Ja, det kanske blir. Ja, det har jag inte tänkt på. Det blir man, det kan man göra bra fynd där. Alltså. Riktiga. Min pappa köpte en bootleg rockskiva som han hållit på att koketera över här i flera veckor. Din på eBay. Ja, en dubbelskiva. Han bara, jag måste ha den här dubbeln. Och så har jag
Det är någon live, det är en bootleg. Aha. Men han var nöjd när han fick hem den. Ja, de eBay säljer. Ja, han köpte en bootleg, men ja, det är ju glamrock. Ja, bedrövligt. Men det finns bootlegs i alla liksom vatten egentligen. På hur djupt man letar. Men vad kul att du gillar låten. Och som sagt, det där albumet kan jag tipsa om. Det finns en låt som heter Gino på den också. Ja, jag får gå in. Gino. Inte som Gino, den klassiska desserten. Som håller på att få ett uppsving. Frukt, vit choklad in i ugnen bara, tjoff. Ja, ah, med ost. Nej, inte ost. Med glass. Nej, inte med ost. Jag bara sitter och tänker på ost för jag är hungrig. Jag måste få någon mat i mig. Kan jag också berätta det att när jag kom hit idag så det är ju väldigt fin vy. Det har vi ju lovordat flera gånger. Men då stod du och åt sådana här krokar eller vad ska man säga? Påkar. Sådana här knölpåkar i ostformat. Vad heter de? Ja, de heter väl knöl. Nej, men, cheese crunch. Ja. Det ser ut som Herman Hednings vapen fast det är i ostformat. Ja, de ligger i magen. Det är lite man blir lite så här alert och lite aggressiv utav dem. Ja. Men inte tillräckligt för jag är fortfarande hungrig. Man ska äta ordentlig middag, det har jag inte gjort. Det är ju kvällsjobb där, inspelning. Jag åt en bagel, ja. Ja, det är bagel mest då. Mm. Nu har vi fått, det här ska vi prata mer om sen. Det här är demo det här. Den kommer in i låtens nästan mitt, eller vad ska jag säga, första 32% in där vi. Ja, det är som John Hopkins låten, den bygger och växer hela tiden. Så vi kan ju sakta fejda bort oss själv och låta låten ta över. Det är från söderut. Södra Sverige? Söder om Gävle i alla fall. Söder om Dalälven. Lyssnar på låten Nozomi med Sandklot som vi har fått skickad till oss. En ganska långt epos, väldigt filmiskt och soundtrack-betonad sci-fi-känsla får jag. Gillar percussionerna,
som bygger upp innan de stora bordunerna kommer och det blir en liten melodi, så kommer den att, jag gillar delayer på den och hur man har lagt den i biten egentligen. Vad roligt att säga att, att det är filmiskt, för jag har fått lite background till projektet. Var det som kändes filmiskt med det här då? Ja, men det är ju hela att man vågar ta långa toner och inte göra det groove-baserat. Alltså man, om man arbetar i en elektronisk tradition men bortser från groove, då blir det väldigt filmiskt. Naturligt tycker jag. Eller? Ja, håller. Men det intressanta är att det här är en Stockholmsduo så länge bakom. Men den ena gör musik och den andra gör visual. Mm. Och de jammar oftast ihop, alltså VJ live duo. Ja. Så de gör audiovisuella produktioner, det vill säga videos. Och det jammas fram i studion i Arras live. Så jag tycker det är snyggt. Nu ska jag ärligt säga att jag har inte sett videoserna som finns till det här. Men jag tyckte musiken, det vi hör. Ja, men det man jobbar så mycket snyggt, med. Så jag fastnar för det. Jag jobbar ju mycket med layering, intensitet och volym. Att man, alltså man sakta, det växer ju väldigt mycket. Mm. Det är därför jag får att det är filmiskt. Att det bygger upp en så kallad suspens. Jag gillar också att säga suspens. Jag vet inte om det är ett svenskt uttal på ett engelskt ord. Men spänning då, helt enkelt. Ja, jag tänker så. Ja. Ja, men de gillar skapa intressanta kontraster, synergier och associationer mellan det visuella och musiken. Så det kan ju vara att de även som då står för musiken tänker filmiskt i skapandet och det visuella tänker musikaliskt uppbyggnad. Det är ju inget nytt under solen gör det, men resultatet blir ganska talande att det är ett sånt arbetssätt de har, tänker jag. Jo, men jag kan tänka mig att om det är liveat eller jammat, då kan det ju vara vad som händer. Alltså man blir en stor visuell förändring, alltså att man har någon form av effekt eller att man går upp och ner i, vad ska jag säga, färgtemperatur eller kontrast, ljusstyrka, att går ljusstyrkan upp på det visuella, då kanske det är klart att den här, vad heter det, syntonen följer med och öppnar upp cutoffen, att det blir just synergier via, alltså. Eller går tvärtom och skapa spänningar däremellan. Ja, det är tvärtom, ja precis, jag hör vad du men säger. Men man kan spela med och spela mot, just att som en gummiband kan man spänna ut och för att få det mer. Du vill ha någon sån här liten sånspelning upcoming, va? Eller har du gjort det? Med gummiband? Nej, men en sån här längre liksom, längre session när du ska ljud, eller är det ett DJ-set? Du ska ju spela i Stockholm. Det tar vi sen, midi-tavlan. Ja. Nej, men nu, vi tackar för demon. Ja, tusen tack. Sandklot. Håll ögon och öron öppna. Och så kan vi, vad betyder sandklot egentligen? Det är ett snyggt namn, för att det är också kontrasterande. Det är ju liksom, lera kan jag köpa om man blöter sanden. Ja visst, jag skulle kunna tänka mig att klot av lera. Men om någon säger, här har du tjågsandpöjk, gör ett klot, då hade jag haft svårt. Ja, just klot, alltså en planka skulle man ju kunna illustrera. Ja, men det är ett snyggt namn. Det är ju ett, det är ju ett tänkvärt namn, skulle jag säga. Mm. Det låter också rymdigt, tycker jag, sci-fi. Alltså ett klot av sand som flyger igenom någon form av nebulosa. Passar till. Ja, just det. Visuellt då. Och ljudligt så kan det ju vara det här silkes. Vi ska hoppa ner på en lite mer cocktailig eller funkig liksom universum här. Som känns mer, det här är mer tydligt vad det är för instrument. Och den är inte lika sci-fi. Det är amerikanskt. Det är amerikanskt och det är, Dava presenterar förmodligen en classic. Den här spelar vi från början, det är också lite längre låt, men vi lyssnar i 3 minuter eller någonting. Den är riktigt bra det här, tycker jag. Där är bumpen. Det måste vara från början alltså. Ja, den här är bara från början. Här är riktigt bra. Jag sa att det skulle vara lite sexigare sound. You were there too, remember? When I was in this room and I lived there for 6 days and the song was going on and on. Oh yeah, I remember the song. I know, I didn't get to see your piece, you know, because I had to stay in my room. Yeah, but I couldn't get the song out of my mind. It's a
a nice song. Yeah. I heard it in a restaurant, you know, where everybody went. What does it mean to you? Oh, wow. Well, it brings back memories. I thought we weren't going to see each other. How are you doing? What a silly question. You feel just like me. And you can't stop from laughing. Did you eat? Rumsligheten, Slimvik. Det är rumsligheten jag älskar med den. Eller rumsren också. Åh, den är så rumsren. Rumsrenare låtar får man leta efter. Det är att spela snuskiga grejer det här. Och så snuskigt är det inte. Det är bara att det är en otroligt erotisk liksom stämning i hela låten, tycker jag. Ja, jag hörde inte exakt allting som saxofon sa. Men det var... klangen från rösten och rösterna var ju, ja, det var ju, för att uttrycka milt, stämningen var mild. Mm. Det låter ju ungefär som att man har ungefär en av de festligaste disco soul grupperna som står och live i Ammar. Sen har man valt att micka upp ett par som står och liksom pratar med varandra en bit bort. Det är där micken står, i ansiktet på dem som står och liksom har en privat konversation. Mm. Och sen så pågår det andra bakgrunden. Ja, mycket frågor ställs på den här låten. Har du alla svaren? Nej, men jag har kanske några nycklar i alla fall. Ja. Är det 70-tal? Ja, 79. Det är original 70-tal. Ja. Ja. Är det en original låt, originalversion? Eller är det någon slags disco-edit av något slag? Det är, som jag har förstått det, så är det en originallåt som aldrig släpptes. Och frågan är om låten, alltså att vocalen, det vet jag inte. Men den är i alla fall... Det är Peter Gordon and the Love of Life Orchestra. Peter Gordon är ju någon avantgardistisk, väldigt liksom stilbildande multiinstrumentalist från New York. Verksam under 70- och 80-talen primärt, mig vet jag.
Sen är låten släppt som Justine and the Victorian Punks. Och då är Peter Gordon med och arrangerar. Mm-hmm. Så det är han som arrangerar det vi hör, själva instrumentet. Men det är någon som heter Colette som sjunger och översatte. Så jag vet inte här. Det är otroligt... Colette låter ju bekant i disco. Men det kan inte vara Om Colette, alltså San Francisco 2004. Nu sjunger jag jättefint på en av Mark Farinas mixtapes. Utan det känns som en äldre Colette. Eller? Ja, nu har Coletten trillat ner, skulle jag vilja sagt. Men det har den ju inte gjort. Men vet du, jag kom på, den är förmodligen en classic. Ja, eller vad säger du? Jag skulle vilja att det var det. Frågan är nästan sekundär. Idag känns det som, i och med att det är en fantastisk låt. Den är ju släppt, jag sprang på den på grund av, jag har hört den här förr, men det var först nu jag började lyssna på den mer. Och det är på grund av att den är återuppsläppt på en samling som DFA, alltså Death From Above, James Murphy, LCD Sound System label, eller LCD Sound System frontmannens label Death From Above, som helt plötsligt känns relevant igen 2018 tycker jag. The Rapture och Hot Chip. Vill man inte höra mer Hot Chip i år? Jo, jag hörde en låt som inte alls hette något med Hot Chip, som lät precis som Hot Chip, och då tänkte jag, det här måste ju vara något sidoprojekt från Hot Chip. Jag kommer inte alls ihåg vad den hette, men det lät 110% Hot Chip. Den får du leta på. Kan vara veckans tips från Spotify. Tyckte att nu är det dags för lite Hot Chip, eller Hot Chip som du trodde det hette från början. Vadå? Hot Chips. Nej, det är Hot Chip. Nej, Hot Snacks. Det är ett bra liksom namn helt enkelt, att man spelar så mycket på. Det är precis som att man rockar till, vad ska jag säga, rockersarna har ju det här att de spelar så att fingertopparna börjar blöda på gitarren. Syntarna har ju det här att chippet blir helt hett, så man kan inte ta på det liksom. Ett chip, flera chips. Ja, jo, så det korrekt böjning, kära, vad heter det, medresen här. Du, vad heter vad var det jag tänkte på? Ja, men låten, jag hoppas att ni gillar låten i alla fall. Det är någon reissue från 2010 med Peter Gordon and the Love of Life Orchestra. Låten heter Still You. Man kan hitta den här, finns på Spotify också, så längst till i våran den här Spotify-listan. Underbart. Den ser vi fram emot att lyssna på lite. Vet du vad vi ska göra nu? Nu ska vi spela ett till segment. Ja, det är ett till segment. Jag är ute och springa lite eftersom jag har skivspelaren 3 meter bort. Säg till när du vill ha bump här. Jag kör det nu. Ja, jag gör det. Eller, ja, ja. Victor springer bort till en vinylspelare och sådär. Hacker. Vi rullar, eller? Ja, vi rullar. Ford. Studebaker. Studebaker. The famous racing steamer known as Whistling Billy with Webb J at the wheel lowers the world's record for the mile to 48 3/5 seconds at Morris Park, New York on July 4th, 1905. Ja, den här låten är ju 24 minuter och 45 sekunder i sin helhet, så vi nöjer oss med en litet smakprov. Får vi höra, vad heter den? Apropå, jag spelar mycket amerikanskt, och du tar med dig något mer amerikanskt, finns väl inte? Vad heter den? Star Spangled Banner? Yes. Sprangled eller Spangled, det vet jag inte. Oh yes, men det är så svensk som det bara kan bli det här. Det vi lyssnar på, det är Spirit of Ecstasy heter... De vad ska jag säga, kväker ut olika klassiska bilmodeller. Precis. Det här är man inne i den här genren som kallas textljudkomposition, så är det här en klassiker. Så den är inte så smal i genren, men lyfter vi in den här genren som vi sällan spelar i podden, så blir den lite smal sammanhanget. Textljudkomposition. Det är alltså Åke Hodell som står bakom den här, en
förgrundsfigur av stora mått inom den här genren. Som Sverige liksom var med och skapade genren och var liksom det mest framstående. När har den här genren sin absoluta liksom, när tar den sina första kliv och blir en genre? Jag tror det nog slutet av 60- och 70-talet. Är det M-studion vi pratar? Och det är ju M kopplat till Fylkingen. Och ja. Det handlar liksom gränslandet mellan musik och litteratur. Och man kanske använder rösten och text som enda källa, eller så bearbetar man den med elektroniska klanger och sådär. Vilka tre bilmodeller hörde du? Ja, Mercedes. Jag har hört den här ganska många gånger. Ford. Ja. De härmar ju... Oldsmobile skriker de, och Studebaker ja. Också. Det är en 100-årig historia berättad genom bilar. Det här symboler för statussymboler, olika länder. Mm. Så här sexsymboler, om vi ska knyta an till föregående snusklås. Mm. Ja, det är ju 24 brett. Det är brett sound. Det hör jag, vi har ju lurat på oss här när vi sitter. Och det är originalet är fyrkanalet. Så det här är ju då nerbounsat till en stereokanal. Ja. Och det är vinylskivan. Mm. Så annars är det ju ingen smal skiva om det inte är vinyl. Berätta, det är en 12-tums format. Och så är det en Rolls Royce grill på framsidan. Är det, eller hur? Stämmer bra, svartvitt foto. Jag vet inte vilken, men det känns som en klassisk Rolls Royce. Det är ingen Phantom, eller? Nej, jag har dålig koll på modellbeteckningarna på Rolls Royce. Är det ett namn eller är det siffror? Jag skulle kunna tänka mig att de har så här Rolls Royce 1 och 2 ja, och 3. Jag har ingen aning. Nej, jag tror att de har namn ibland också. Kungliga namn, kanske? Ja. Ja, men det var roligt. Den här tycker jag ändå att du går från lite, för jag kan... Vi har fått lite feedback på senaste avsnittet. Jaha. Delvis så blev det ju ganska mycket liv det här med trance, att jag spelade en trance-låt. Folk, du hade slängt ur någon slarvighet att ja, det lyssnar man på när man var liten. Och det, ja, men jag gjorde en förklaring. Var? Ja, jag tyckte att vi var klar med det där också, ja, men det var vissa som blev upprörda. Så att, lyssnade man där och kände att det var ju nackdelen med att vi spelar in det här i en tagning är ju att Viktor ibland säger att man växer från trance och så vidare, men det får man ta. Men sen också så har jag fått från anonym källa att nu måste han sluta spela ljudböcker. Ljudböcker? Det här var ju ingen ljudbok, det här var ju mer en, som du säger, text, musik, komposition, och här var det ju brett sound. Brett sound, men ja, smal i sammanhanget. Men jag har väl aldrig kört någon ljudbok? Ja, man menar väl att du kör ljudböcker som, vad heter det, slimsmala skiva? Ja, de vill ha lite mer skruvade grejer. Ja. Nästa gång ska vi föra liksom hypnotisören av Kepler på liksom HQ-fil. Ja. Nej, men jag tror att jag har ju faktiskt hypnosskivor i flera. Ja, du får, jag säger inte vem det var som sa det. Men jag tycker inte att du bara spelar ljudböcker. Nej, men det, ibland, det här tyckte jag ändå var lite vilt. Åke Odell, där ser vi en bild på honom också. Där, googla på Åke Hodell och läs. Det finns så otroligt fantastiska historier och skrönor. Men den absolut bästa skrönan, som jag nästan baxnade när jag läste, om det är sant. Men Wikipedia har väl en sannhetsgrad på, vad kan det vara, 95% i alla fall. Det var att det var Åke Hodell som har kommit på hejaramsan Sassa Brassa Mandelmassa. Alltså? Enligt Wikipedia alltså. Det känns ju som en textljudkompositör som just gör den där liksom, vad ska jag säga, audiella kopplingen till ord. Sassa Brassa. Finns andra, enligt Wikipedia också, så har den här personen som vi lyssnar på nu varit med en av founder i Manhattan Transfer, den klassiska gruppen. Men det, han ska tydligen bara ha varit stand-in trummis när han var ung en gång. Mm. Loppis finns bandet nummer ett. Ja, man hittar mycket, ja, Manhattan Transfer. Svartvit skiva, va, som är lite så stilistiskt snabb och liksom, ja, lite raffig. Eller? Mm. Tänker jag rätt då? Ja, jag tror det säkert. Ja, jag har en liten live-mashup här i bakgrunden. Ja. Det, det var inte jättetajt mixat. Det var inte warpat rätt. Vi går vidare till något mer 2018-känsla. Thank you.
Jag tycker det här är liksom inspirerande produktionsmässigt, ja, och ljudbildsmässigt. Jaha, där kom hocken in. Nej, man jammar ut den helt enkelt. Ja, någon jammar. Får feel, så att säga. Ja, lite oväntat. Titelspåret från albumet Cerebral Hemisphere, eller Cerebral Hemisphere. Med Mr. Fingers, Larry Heard. Mr. Fingers? Ja, men då är det okej. Nytt. Vi spelade tidigt i podden, tror jag, en av mina favolåtar senaste åren. Den som heter Corsars med Mr. Fingers. Från Outer Acid EPn. Och alla spår från den EPn är också med på den här trippelvinylen. Det känns lyxigt. Och nästan köra 2 timmar musik som album. Jag tror att det är 19 låtar på skiv. Jaha. Vad tycker du om det här? Ja, helt okej. Jag går inte igång jättemycket på det, men det är svårt att sätta fingret. Lyssna nu. Det är det här jag tyckte. Det här, jag har sagt det för många gånger och beskriver såna här ljudbilder, men det är just det. Jag säger så här istället. Det är inte så tungt komprimerat. Och det andas rätt bra. Och sen får man lov att ha ett liksom konstant ganska stort reverb, så det blir ganska... För det här, det är ju rymd, men det har fortfarande ett groove. Det blir så här spacey disco. Mm. Ja, det är... Vi lyssnar på lite olika saker. Jag hör ju bara den där trumloopen som ligger... Som ligger och hetsar fram och tillbaka som... Mm. Den faller liksom inte in i det övriga mjuka sounden och den här rymden, som du säger. Och det kanske blir för cheese om de inte är där, men det blev lite låg verkshöjd med just de trumloparna. Det är ju gamla leksaksloopar, tror jag. Mm-hmm. Kul koncept, och det kanske skulle vara lite biet om de inte var där, men det var lite... Helt mjukt eller hårdare. Jag håller fortfarande Larry Heard som en mästare i genren. Och det är, i övrigt så är det ganska, vad heter det, det är ännu mer lounge-igt och ännu mer nästan latin, klassisk deep house. Han är ju en av pionjärerna av deep house också. Ja. Och framförallt, vad ska jag säga, organisk deep house, men verkligen disco-aktig deep house, som är ganska klassiskt uppbyggd instrumental disco egentligen. Ja, den här låten är kanske inte talande för albumet. Det känns verkligen som att det är ett album som är gjort under en längre period, och det känns som att det finns 2 typer av låtar som man går lite emellan på albumet. Det finns de som är lite mer syntiga som den här, och sen de som är mer traditionell konga-aktiga deep house-låtar med liksom Rhodes akkord. Det är lite nästan taskigt att fråga vad man tycker, för det är som att säga till Ford hur de borde bygga bilar. Alltså när du hör, man kan inte tycka, för han är ju en stilbildare, så det är, antingen gillar man det och då spelar man det, eller så gillar man det inte och så låter man han jobba vidare. Men det jag tycker mest intressant, att jag kan köpa att du inte gillar det, att du tycker att det är lite mycket störande, men det finns så. Inte så mycket annat jag tycker som låter som det här. Nej. Inte så här, alltså inte så här, eller om det är att man tillskriver personen en viss typ av sound, men jag tycker inte att det finns så mycket som låter exakt så här. Att oftast då blir det antingen mer hårt, eller det finns så mycket personlighet i det på något sätt. Ja, det kanske. Och som du säger, Kevin Jost där, kanske lite. Nej, Kevin Jost är mer rakan, tycker jag. Och mer liksom, där är ju klassisk kick-konga. Är det inte det? Mycket reverb också, tänker jag. Och lite långsammare. Så. Ja, men han är inte blir han så här spacey och liksom funkig, Kevin Jost. Eller? Han är mer... Nivekt Soy gick ju han under ett tag. Alltså hans namn baklänges. Jaha. Det tycker jag är låg verkshöjd. Hon bara döpa om sig genom att vända på namnet. Ja, speciellt om man tog sina låtar och körde baklänges också. Däremot så gjorde han ju en av 2007s bästa house-låtar. Den ska jag spela igen. Feeling Loose med Nivek Soy. Har du hört den? Nej, inte... Nej, men det är bara ett rakt house-groove och så är det bara så här... Floor tonight. Feeling Loose. Och så är det bara en kick on conga typ. Fantastisk låt. Kan stänga in som ett litet tips.
Podden började, vi börjar sakteliga gå mot sista låten. Ja, vi har tagit oss igenom. Ja. 7 låtar. Vi kan säga så också. Som sagt, vi säger det än. Vi har sagt det. Skicka in demos, work in progress. Kommande tips i allmänhet som vi fick ju höra tidigare. John Hopkins kom. Alltså, det tycker jag är en av de high pointsen egentligen från dagens... det du tog med det. Ja, Lenberg, tips. Vi hade kommunala demos. Vi hade kommunal demo som vi inledde där. Jättebra. Stor huvudstadsdemos. Mm. Tror jag. Jag bara antog att de var från Stockholm. Kanske de känner det. Ja, det jag vet inte. Det. Kanske är det. Ja. Skulle inte förvåna mig. Om du känner, du har, ja, ja, man kan ju vara så anonym på internet nu för tiden. Ja, man kan ju vända på sitt namn bakom. Divad Mlu heter jag i sådana fall. Ja, ja. Vad heter du baklänges? Ja, Rotkiv heter jag. Ja, förnamn är jag. Mm, resten kan inte. Men du, jag kör en bumper. Vi kör en bumper. En informationsrunda. Jag tycker det är viktigt med den här bumpen. Jag gillar den här bumpen. Det blir som åka slalom, så ska man liksom mellan portarna så där. Mm. Har man inte portarna så åker man på friåkning och det kan sluta hur som. Det kan vara bra härligt det och ibland bara kunna känna. Ja, men det gör vi ju i livet resten av tiden. Absolut. Men här tycker jag det är bra med tydliga röda eller. Det var inte länge sedan jag hörde bumper så jag vill nästan höra den igen. Där var den. Och ja, det där signalerar alltså att vi ska göra ett svep av vad som komma skall här kommande period. Vecka 18. Vecka... Ja, jag vet faktiskt inte. Kan det vara vecka 18? Ja. Vecka 18, vecka 19 då? Lowdown, vecka 18, vecka 19. Vad har vi? Ingenting. Helt tomt i agendan. Vad skönt. Ja, blanche. Ibland är det ju så, men då får man ju göra egna arrangemang. Jag spelar ju nu på lördag. Vad blir det? Den 26. Nej, 28 blir det. Ja, det är klart. April på Noun Bar, Södra Kungsgatan, Gävle. Vill man höra, nu ska jag inte säga stilbildande för jag brukar säga det, men vill man höra en bra selection helt enkelt från nu och då. Noun och då. Ja, Noun och då. Så kan man ta sig dit ungefär, det brukar vara runt en 10:30 tiden till 01 egentligen. På lördag? Ja, på lördag. Men det passar ju rätt utmärkt för samma dag har vi ju Gävle skivmässa som jag nämnde lite snabbt tidigare. Skivmässan pågår mellan 12 och 18 dagtid och sen så är det kvällsaktiviteter. Bland annat så arrangerar Lamour en Kraut und elektronische Musik. 3 timmar, 19 till 22, är det 3 timmar? Ja, det är väl 3. 19 till 22. Ja, det är 3 timmar. Jag ska... Nej, 19 till... Jo, 19 till 22. Jag tänkte 17 till 22. Det är 5 timmar. Ja, det är klockan 5 och 19. Ja, men det är alltså 7 till 10. 7 till 10. Ja, med tidigt kvällspass. Precis. Fri entré, stora retortengasklockorna. Jag kör någon slags kraut DJ-set på vinyl. Och live... Ursäkta, kör. Ja, live på scen har vi först Pro 424. Som vi ska återkomma alldeles strax till igen. Och så har vi Lisa och Kroffe, jävla bekantingarna. Mm. Pro 424 kommer med nytt album som släpps 18 juni på Lamour. Fantastisk, fin skiva med hans lite syntiga och lite elektronika baserade techno-ambient. 18 juni släpps den. Och det kommer senare releasefest i huvudstaden på landet. Som jag inte kommer ihåg datumet exakt, men det är väl jag tror kanske 15 juni. Men det hinner vi återkomma till. Ja, det gör. Det är lite filmisk musik kan jag. Ja, verkligen. Det är ju en sammanhängande track fast som är uppdelat i olika. Man kan lyssna utan tystnad mellan låtarna. Vinyl och digitalt 18 juni. Kraut under elektronisk musik. Ja, jag tänkte säga där, jag fick den Sturm und Drang. Vad är det? Vad betyder det? Har det med kraut att göra? Eller det är allmänt tjuv- och rackarspel? Det, liksom? Ja, det är väl en... Tjuv var det var livat på, i Holken i lördags. Är det tyska för det uttrycket? Ja, det är väl dra och... Vad heter det? Anspänning lös... Ja. Anspänning utlösning. Ja. Nu kan ju inte vi tyska. Vi bara slänger oss med Strömundrangliv brukar man ju säga att, ja. Liksom att det, då är det håller igång. Ja. Jag lyssnade faktiskt på tysk EBM i morse. Vad är det för Storm Café. Ja. Gävles EBM-hjältar. Ja, men det så vet jag. Så selig, så skön.
Du har ju remixat Stormcafé. Min första officiella släpp. Jag har ju spelat Magic med en halva nu av Stormcafé. Fantastiskt. På 90-talet. Bara. Man fattar ingenting vad de sjunger, men man förstår ändå. Jättebra. Vad heter den? Det finns... Du har glömt bort den. De Zombie äger. Aha, en personlig favorit. Då fick vi in det också. Lite tips om lokal musik. Du, ja, Electronic Body Music heter det. Ja, just det. Inte... Ja, EBM. Ja, EBM, ja. Kan man ju blanda ihop med mycket andra förkortningar av tre bokstäver. Ja. Till exempel EBL. Electronic Body Lotion. Och det är ju inte skönt för någon egentligen att man smörjer på sig och får en stöt hela tiden. Utan man tänker att det här ska vara revitaliserande, men icke. Utan jag får liksom en kyss istället. Liksom. Så att det är... Den inre duschen kanske. Ja. Det här är ju... Det fanns en anledning varför vi la den här sist. För att vi hade ett nyhetssvep. Och det här är en nyhet. Den har vi flaggat upp för många, många avsnitt. Men ja, det tar sin tid att trycka grejer ibland. Det tar det verkligen. Det här är... Du är ju en stor fan av 001. Det här är inte 001, utan det är en 01. Likväl första utgåvan på nya sublabelen Acid L'Amour. Som släpps 11 maj. På vinyl only. 303x. Snyggt. Konceptuell. Konceptuell. No repress. 303x. Och det är... Musiken är ju en... Jag älskar att säga att det är en blandning av Göteborg och Ludvika. Mm. Göteborg, John H. Ludvika, Anders Ilar. Två legender som går samman och låter sina 303er och 909er och övriga gadgets spela ihop. En fyrspårs EP under namnet Coming to your tongue, Coming on your tongue EP. Well, coming for your tongue. Coming for... Det är inte så lätt att hålla reda på alla releaser. Anders Ilar och John H. i alla fall. Eftersom det är vinyl only så är det svårt att höra den digitalt, men här i podden kan man njuta. Låten Axiomatic, spår B1 valde jag. Kul med sublabel, äntligen. Ja, men det är ju roligt. Man får liksom gå all in igen, fast ändå i det trygga liksom, kontexten av L'Amour huvudlabel, så får den en egen liten sidokorridor där den kan härja ganska fritt. Jag glömde säga, apropå när vi pratade om Death from Above och labelet sublabel, så har ju de en sublabel som heter Death from Abroad. Det är ju en ordvits som jag tycker är bra också. Det här är fint det här, alltså det går på. Gillar man 303 tycker man, och det här finns i shoppen nu. Går man in på L'Amour Record Store. Pre-orders skickas nästa vecka. Kanske, har man tur kanske man kan tjata till sig ett ex på skivmässan. Vem vet? Men... det kan man testa där. Nu får vi se. När ni får ha det så bra tills nästa gång vi hörs. Följ och dela på... Vi har ju den, just ja. Tävlingen fortsätter. Dela på Facebook. Just. Låtar vi ut skivor. Vi höjer jackpot. Vi låter ut två skivor. Låtar ut två. För, vad ska man säga? Och då kan det vara av genre of choice, helt enkelt. Får ni ha det så bra tills nästa gång. Kul att ni lyssnar, måste jag verkligen säga. Och nu är det vår, så liksom, ni kommer ses mer nu. Det är electronic music, det börjar bli panelen opening, ska jag säga. 25 maj, spade datum. Det är snart. Grillo. Det är en fredag i slutet på maj. Season premiere, neon season. Riktigt, ja, det blir kul. Följ Slimvik för all del. Ja, och L'Amour och David och alla andra göttiga artister som vi har spelat idag. Hör av er med tips, demos. Får tacka för den här idag. Gången. Ja. Ha det fint. Kram.